Tjena hörni och välkomna till en ny video på kanalen. Som ni ser så... Så reagerar lite på Flero Bang. Vi ska kolla hans video, eller hans musiklåt. Eller hans låt Get Back. Det kom inte ut typ exakt, vad är det? Exakt en månad sedan. Men i alla fall, jag tycker vi har lyssnat på den direkt. Jag har inte haft den låten. Vi har märkt, alla artister som börjat tjäna klart för The Bang tjäna pengar, alla som har tjänat mycket pengar, då jobbar med så här Drew och någon mer kille. För The Bang, alltså han är redan känd, men alltså för att de som tjänar miljontals dollar, alltså innan man tjänar så mycket pengar, då vi har med så här små personer. Alltså, ni fattar jag menar små personer. Och ja, han jobbar med Judo. Jag har sett det i många av hans låtar. Yeah, you know I woke up on that bullshit. I'm on that wish a nigga was shit. Convicted felon with a full clip. All black with a ski. Vet du vad jag tänkte på? Kolla, han säger convicted felon with a full clip. Kolla, vi ser nu såhär. Han var ju precis i fängelse för någonting hans kompis gjorde. Så som det ser ut just nu. Han kom ju ut. Är det verkligen smart? Lyssna. Om du är, vi ska säga, du är kriminell. Och du har en pistol. Du torskar för någonting, du åker in. Är det smart då att sen säga bara i en låt det kommer ut att du går runt med en full klipp? För jag vet i Amerika, om du är dömd för någonting, då får du inte ha pistol. Något så här våldsbrott. Jag vet inte om det är smart. We pulling up anonymous. We put ops up in the grave. I know my dead homies been proud of us. Drop a team, if and is bang bees, murder bees. With the shit, split the shit. You do it right, you dug a bit. Bang, bang, blood stains. Big, hey, rang a tank. When it come to murder, all the killers know my fucking name. Swearing in the bins through my city. Clutch a pen, I gotta make it bang home. Yeah. They took my partner, told me get that shit in blood. Ask the city, bet I got it bang though. Yeah, first body, I pray to God. Ask for forgiveness, boy. Why you ain't praying for yourself? Make me do it, Tom. Every city throwing four, huh? I chuck a fucker now. Bitch, that stand for murder. Play a butter rum. Headshot, bow, bow. One hit a quitter. You just made my kill list. Win a chicken dinner. I'ma fuck my op, bitch. Cause a nigga tender. Catch him up in traffic. He better not stop that run. Swerving in the Benz through my city. Clutch a pen, I gotta make it back home. Yeah. They took my partner, told me get that shit in blood. Ask the city, bet I got it back, though. Swerving in the Benz through my city. Clutch a pen, I gotta make it back home. Yeah. They took my partner, told me get that shit in blood. Ask the city, bet I got it back, though. Flero Bang, jag ska vara ärlig med er. Hans streams just nu, de är inte jättestora om man kollar på Spotify. Sen är det YouTube också, alltså stora jämfört med andra artister i Amerika. Men hans musik är ju bra. Jag tycker helt ärligt, det är hans skivbolag som han är signad till. Han har ju sitt ena så här TBG. Men hans skivbolag han är signad till, de gör ingen reklam för honom. Fattar du vad jag menar? Så det är inte många i Sverige som vet vem Flero Bang är. Man kanske har hört hans låtar, han har ju så här, tre stora låtar skulle jag säga. Ish fyra. Han har ju sin största. Den där. Ooh. I know what you mean to do. Den där. Sen har han så här. Mama step out. I can walk. Ni har hört den. Och sen. He ain't nobody. Ain't nobody. He's the. Ni har hört den där. Bless your soul. Sen har den här. Click up. Den där har han också hört. Sen har han Opponents. Det är hans stora låta. Men den enda jag tror folk i Sverige har hört är den här. Ooh. Jag tror den enda folk har hört i Sverige. Om någon har hört talas om honom. Jag ska vara ärlig. Jag började lyssna på Flero Bang. Jag fick upp en hans TikTok för typ så här. Hur länge sedan var det? 6 månader sedan. Och jag redan hört låterna. Ooh, la, la. Och så såg jag att det var han. Så började jag lyssna på hans låtar. Han släppte ett album så här, In the Name of G. Och då började jag lyssna på den. Men jag tycker han är bra, han förtjänar mer hype om han förtjänar mer hype. Han får inte sett mycket hype om man tänker efter. Fan, jag vet inte vad, vi kan trycka på den här videon. Varför gillar Flero Bang? Vi ska lyssna på den. Knack, knack! Ta er till stridsvagnen.
Ladda ner World of Tanks på PC nu. Jag har några... Oh my god, the streets going crazy. Poppe Nation forever, vi poppe. I told him PJ got the track. Say something, spray something, I'll make it... Jag ser två grejer, den Lambeurusen, jag älskar den här krispbyta färgen på den. Och sen har kedja också riktigt fel. Sound off, drink a hole of honey, I can knock the whole crowd off. I don't need no nigga to vouch for me. My body count gon' speak. Bitch tryna bring up ops, I told that hoe I don't speak opera. She like, why you keep me wrong? But it's the top and just the drops of me. They want me in the cell, they tryna stop me like Monopoly. Oh, dissing in his feelings, I ain't tripping, he just talk loud. Pull a bar, mail about to sell it, just create ball. All my ops got bullet holes, you can ask them what they drink for. Not really, I got patterns on my business, you should stay out. I quit sipping syrup, I can't doze off. Chopper spitting, get the ripping all the doors off. He was a troll, that shit got old, I made him doze off. Blood up on my shoes, now I'm tryna wash his soul off. I quit sipping syrup, I can't doze off. Chopper spitting, get the ripping all the doors off. He was a troll, that shit got old, I made him doze off. Blood up on my shoes, now I'm tryna wash his soul off. Spray something, I'll make it sound off. Drink a whole 100, I can knock the whole crowd off. Ni vet, jag sa att jag lyssnade på det albumet In the Name of G. Vet du, jag tror, om jag inte minns fel, jag kan ha fel nu, så ta inte ordagrant vad jag säger. Det är där jag tror det är hans kompis, han som dog. För att som jag fattar, vi kan kolla på den där dokumentären sen, såhär av han och fötter Youngboy. Youngboy var ju med i TBG förut. Och jag ska vara ärlig, jag lyssnar inte ens på Youngboy så mycket, jag diggar inte hans låtar. Jag tycker mer om Freiro, Vaughn och Lil Durk. Jag tycker inte om Youngboys låtar, helt ärligt. Jag står och lyssnar på låten. We get the drop, we on your ass, we make these niggas vacate. Pop a nigga, do some time, we call that shit a vacate. Chop a sing, make it... Hörru alltså, vi är 17 personer, vi blir tagna, vi åker in, vi kallar det defensiv. Ring, better call for payday. Kids are slipping, nigga on us, cause they... La la la. Pju. Da da da. Vänta, ska bara kolla här. Da da da. Ni hör mig, ni hör mig. Förlåt hörni. Micken lossna. They say it's money on my head, they on my coattail. Why you waiting? I got niggas at your doorbell. Yeah, I draw 20, I draw 30, if it's smoked out. Last time I checked, I think my youngin took a soda. I quit sipping syrup, I can't doze off. Chopper spitting, get the ripping all the doors off. He was a troll, that shit got old, I made him doze off. Blood up on my shoes, now I'm tryna wash his soul off. I quit sipping syrup, I can't doze off. Chopper spitting, get the ripping all the doors off. He was a troll, that shit got old, I made him doze off. Blood up on my shoes, now I'm tryna wash his soul off. Frodo, bang. Den var också fett bra, Frodo, bang. Ännu en bra video, musikvideo, allt det där. Men nu har ni sett två låtar. I alla fall, tack för att ni kollade på videon. Vi ses i nästa video. Hej då.